Anton Bore, lågt inspel undan av Eklund. Nu då, för Motala. Där sitter 1-0. Han tittar ut mot flaggan, men det kommer ingen. Till Diaby. Han är lite trångmål i den här situationen. Onödigt kan tyckas. Så kommer Mutic. Och returen rätt upp i taket ifrån Patrik Åslund. Tivall och Silke, det är två bröder där. Bröderna Silke här. Man hamnar man i blåsveder här verkligen. Nu med ett jätteläge och det blir mål också. Det är mål i den tredje matchen. Där man förlorade med hela 6-2 på borta planen. Se vad som händer här först. Thomas är faktiskt in i ett bra läge. Och skottet kommer och det är 1-0 för Motala efter sig. Silke. Och väntar Åslund. Perfekt passning. Åslund skjuter. I burgaven. Han har varit nära flera. Flera boll mot nyss insatte. Norrby, där har vi ledningen när Patrik Åslund, 19 år gammal. Motala gör 2-0. Det inte blir en straff. Bra boll mot Åslund. Ska Åslund sätta spiken i kistan? Det gör han! Kontringsläge. Bark upp på djupet. Bark kan på ett tillslag kanske spela en vidare. Bark på egen hand. Här kommer passningen istället. Och det kommer förbi om inte Silke är tillräckligt stark. Det är han ju i närkampen. Här kommer Åslund. Åslund har mycket mark. Han har Mutic med sig. Och här kommer Bark istället.